har blivit ett skämt när tystnaden skräms. Vad är det som hänt? Välkommen, välkommen hit. Vem du än är, var du än är. Så är det så här, om jag ska sjunga så här lite på förmiddagen, så fan, vi gör det också. Okej, nu kommer vi. Välkommen, välkommen hit. Vem du än är, vem du är.